Jo, figuren visar grundmängden U och den består av elementen A, B, C, D ända upp till J, illustrerade i ett Venn-diagram, och det är det här Venn-diagrammet. Delmängden A har komplementet AC lika med DF, elementen DF. Delmängden B innehåller minst tre element, vi vet inte vilka, men vi vet att det ska gälla att A snitt B ska vara exakt elementen AB. Och så ska vi rita in, eller ska markera en möjlig bild av delmängden B. Det låter komplicerat det här, men det är verkligen inte komplicerat. Vi börjar med att skriva upp elementen i delmängden A. Det vi behöver känna till är ju att komplementet, det är de element som inte ingår i A, men som då finns i grundmängden U. Så vår A-delmängd, den kommer innehålla A, B, C, men den kommer inte innehålla D. Däremot kommer den innehålla E, men inte F. Men sen kommer den också innehålla G, H, I och J. Så där har vi elementen i delmängd A. Vad vet vi då om elementen i delmängd B? Inte speciellt mycket. Vi vet bara att den ska innehålla minst tre element. Däremot så vet vi att A snitt B ska vara exakt elementen A och B. Och de finns ju i A, och då måste de också finnas i B. Annars så kommer ju inte snittet att innehålla varken A eller B. Så det vi helt klart vet är att med delmängden B måste innehålla A och B. Men sen stod det att den ska innehålla ett element till, och vi kan ju inte ta C, därför att då kommer ju snittet att innehålla C också. Så det går ju inte. Utan då får vi helt enkelt välja någonting av de element som finns i grundmängden U, men inte i A. Till exempel D. Men nu står det minst, vi skulle kunna ha både D och F, eller bara D eller bara F. Minst tre. Men här har vi en lösning. De andra lösningarna är A, B, D, F, och skulle vi kunna ha A, B och bara F. Det här är de möjliga alternativ på B-mängden som uppfyller att snittet är bara AB. Så det här är en begreppsförståelse. Man behöver förstå vad komplementet betyder. Man behöver förstå vad snittet betyder. Och kanske till viss mer grundmängden och hur den förhåller sig till de övriga mängderna. Men grundmängden är alla tillgängliga element, och sen så finns det då delmängder av grundmängden.